Vi kan säga så här då. 1000 tummar upp så blir det en ny Pokémon-video. Ja! Det är bara dåligt. Skitdåligt. Det var jättedåligt. Ja. Det var den sämsta. Fanns inte ens en stjärna på den. Hopp, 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 hopp. Och kolla, kolla svapen. Nej, jag skulle klicka på min egen Vivaldi-kanal. Kom till det som först. Aj, aj, aj. Du måste få den där. Ta den med en riktig boll. Ta den med en blå boll. Varför då? Därför jag har den inte. Är den ny? Ja. Det blåser lite ute då. Så vi fångar Pokémon i bilen. Ja. Oj, oj. Jag tycker vi börjar här direkt med en gång och se om vi hittar någonting. Ja. Vad är det på, vad är det på jakt efter idag då? Pokémon! Gotta catch! Ja, tumme upp, 1000 tummar. 1000 tummar upp för en ny Pokémon-video. Hur gick förra videon? Fick ni 1000 tummar då? Vi vet inte. Ska vi kolla? Ja, vi får kolla först. Sa vi att vi skulle ha 1000 tummar? Jag tror vi sa 1 och 5 tror jag till och med. Vi hotade vi idag. Vi hotade vi ännu. Vi är alltid hot. varför kollar vi på det här? I magen. Det är en sån baguette. Sen efter det gott folk så ska jag spela in med Figgen. Mina ögon, det är för övrigt det första avsnittet som kommer upp på den här kanalen som är någon sorts minivlogg. Fy fan vad hemskt. Vad gick din där för? Nej, jag skulle klicka på min egen vloggkanal så kom det upp som första. Aj, aj, aj. Det gick inte så bra. Jag lurar inte magen. Jag fick ner ett ägg gjorde med macka. Det är inte min grej med frukost alltså. Jag har aldrig. Jo, oh, det har jag nog. Någon gång, säg aldrig, aldrig. Bort den videon. 1400 tummar upp! Ja, då är det dags. 1400 tummar upp! Då är det dags med en ny Pokémon-video. Gott folk, 1000 tummar upp så blir det en ny Pokémon-video. Och idag... Vänta, stopp. Läs några kommentarer från videon. Ja, just det. Se om ritten. Vad är det här? Är du lika snabb som postkodsmiljonären? Ja. De jävlarna kan sluta skicka mail till mig hela tiden. Eller även brev till min brevlåda. Ja, det... Hela tiden kommer det postkodslotteriet. Skärp er, vet ni hur mycket ni förstör naturen? Genom att skicka era jävla brev till min brevlåda. Jag säger nej, vill jag ta? Jag vill inte få med er skit. Vi fick 1400 tummar upp på förra videon. Så glöm inte att lämna en fet tumme upp. 1000 tummar upp så blir det en ny video. Står några roliga kommentarer då? Jajamän, det står så här. 1. Den som har mest likes är... Skaffa skägg igen. Det ser naket ut. Ja, det är otrevligt. Ja, det var tråkigt. Det var den som hade mest likes. Va? Jo. Den som hade näst mest likes är... Det ser jävligt konstigt ut utan skägg. Det är det mest likes. Jag trodde folk tyckte om mig, men det verkar bara vara otrevliga kommentarer. De vill bara ha ditt skägg, vet du. En till Pokémon Go-blogg. Du är bäst. Gött! Jajamän, kommer en vlogg till här. Vad har du gjort med skägget? Stopp. Det känns alltid fel. Nu får de stanna oss. Nu får de åka hit. Det är en snygg bil alltså. Vem pratar du med? Polisen. Så du får mer kommentarer då? Börja med Pokémon i vloggen. Ja, men du har gjort jättemycket nu på sistone. Ja, en video på 2 månader. Typ. Ja, det är mycket för mig. Nej, det har väl varit mer än så kanske, men... Mm. Jävla sicken skitdrillbur! Den första jag fångade var 1085, säger Ville G06. Vet du vad Ville G06? Skriv kommentarer, jättetrevligt att läsa dina kommentarer. Gott folk, ska vi gitta eller? Till Octo Ghost Mekonomen. Ja, Octo Mekonomen, gott folk. Här är det hemliga stället, du vet. Här är det hemliga stället, gott folk. Här har vi alltid de godaste Pokémonen. Mm. Vad hittar vi här? Spelar du in? Nej. Är det en Pidgey? Håller Pokémon på att döda sig själv, eller? Ja. Men, det finns mer. Berätta. Åh! Han visste det. Han visste mig. Han hoppade. Han gjorde det igen. Jag blir så triggad. För att jag kan sitta här och vänta. Och så händer det absolut ingenting. Mm. Men så fort jag börjar snurra. Och släpper bollen. Då hoppar den. Ja, vet du vad? För att Pidgey är smart. Nej, Pidgey är inte smart. Men deras dator säger så här. Okej, nu ska vi wasta bollar för Whippet.
och alla andra som spelar till spelet. Just det, för att de, man kan köpa money, bara. Money, money. Vet du varför? För att du inte har använt det du köpte. Nej, vet du varför? Var? För det är en ditto. Vad betyder det? Att det är inte en Pidgey. Det är en blåsning. Ditto. Ditto. Hur vet du? Är förklädd som en Pidgey. Är du 100% på det? Jajamän. 100%? 110%. En annan gång var det, men inte idag. Jag fick nästan mer respekt för det där. Har du inte respekt för mig? Klart jag, men inte lika hög som du var innan. Pidgey-affären. Du kan gå hem, gå ut. Kolla du den här 100%are dock. Mm. Det är bara dåligt. Skitdåligt. Det var jättedåligt. Det var den sämsta. Fanns inte ens en stjärna på den. Nej, det... hopp, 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 hopp. Och kolla Saaben. Oh my god, vilken liten bil. Men vi, någon Saaben, vi har fått en ägg. Spelar du in? Jag spelar in då. Ja, nu gäller det. Jag tror på att du får en sån jitchappa. Säg en färg. Orange. Grön. Det är en liten lek som vi brukar ha jag hemma. Jag och Karin hemma. Jag säger en färg, hon säger en färg och så färg. Den blev blå. Ja. Den var varken orange eller... Batman. Nej, munslax. Den här nyckeln. Det är skit bakom... Nej, den går rätt ner i malen. Ja, det är bil bakom oss nu. Av alla Pokémon... nej, vi fick inget spök-Pokémon här. Du, jag fick en ny Pokémon förut. Berätta. Stunke heter den. Ja, en skunk. Jag fångade den bokstavligt talat en minut innan jag hämtade dig på bussen. Alltså. Det var dumt, för det kunde bli ett content istället så blev det bara stinky. Spelar du in då? Nej. Men kan du berätta lite när det står time? Ska du ta i tid? Jag var på Konsum. Ja. Och drog upp min telefon. Ja. Och där... Nej. Där var Stinky Pinky. Mm. Stunkig. Stink. Stink. Och jag sa så här. Den här har jag inte jag. Nej. Och så fångade jag den. Vad bra. Det var den storytimen. Så fångade jag en ny Pokémon igår också. Jamaisk. Varför fångar du en ny? Jag är din dumma jävel. Ska jag låta dem vara eller? Nej. Du väntar tills vi ska spela in videos. Nej. Jag fångar dem när jag spelar Pokémon. Jamaisk. Ja, då åker vi vidare. Då åker vi vidare till... jag tycker vi åker till stan. Vet du vad? Vet du vad? Berätta. Var det inte så att i förra videon så sa vi så här, får vi 1000 tummar upp så ska vi evolva... Eevee. Ja. Ja. Var det inte därför vi så bad om tummar? Det var mycket hoten i den videon. Men det var utpressningar var det, inte hot. Jag är väldigt varm i röven nu. Åh gud, i början nu känns det som att jag bajar ner mig. Det är fucking en duva igen. Nej, akta, jag kör inte sönder duvan. Du måste få den där. Ta den med en riktig boll. Ta den med en blå boll. Varför då? Därför jag har den inte. Är den ny? Ja. Jag får den, en blå boll. Är du med nu då? Ja. Det kunde ha tagit en gul boll när du var på. Nu kommer det. Det var det snyggaste kastet jag har gjort. En. Var det verkligen det? Två. Got him! Gotcha. Gotcha. Tryck. Ska se om det är en perfect 100%. Fan, den var inte ny. Mannen! Mannen, den här är ny! Äntligen. Jag fångar! Nu parkerar vi här tycker jag. Stänger jag bilen. Så. Vi kunde parkera på en parkeringsplats. Vi parkerade mitt i... Det var inte så bra. Vi parkerade mitt i vägen. Nej, det är dumt. Jag tycker vi parkerar på en parkeringsplats där. Det är den nya båten. Har vi snackat om den förut? Jajamän. Vi har gjort allting som går att göra. Jajamän. Kolla här, inte nog med att det är 75 000 olika Pokémon, men det är ett gym här också. Mm. Den här har inte jag. Är du 100 på det? Ja, men ja! Det är Pikachu. Ja, fan. Men han är ju på sig Halloween-dräkten! På sig nattpyjamas. Ingen ljud på honom. Okej. Fånga den. Den här vill jag ha, så jag fångar den med en ultraboll. Oj, den gula. Den gaule. Det kommer det. Varför ska de alltid dodga mina kast? Jag tycker det är dålig stil. Vi måste komma ihåg och evolva Eevee sen också. Eller ska vi göra det nästa vlogg kanske? Jag ska hota mig med tummar för nästa Eevee. Nej, jag vet inte. Det är du som avgör. Jag vet mina skit du får.
Ah, den var skitdålig. Gud vad det är starka, det är starkt har vi då. Ska vi sätta älg? Det är älgen på berget. Älg! Oh, 10 km älg. Då får vi gå 10 km. Idag. Jag tänker fånga dem här nu. Ja, absolut. Du får sitta här och vänta. Ja, det är lugnt. Spelar du in bara? Ja. Ja, det är bra. Kan du göra något häftigt nu då? Det triggar mig. Fångar ett doftljus nu. Spelar du in eller? Ja. Vad bra. Fan, det kommer bli. Kör vi! Så gott folk! Kom igen nu! Då har vi fått en ny Pokémon här. Står vi här utanför Konsum. Då är det här du fångar den andra. Chiptachi. Litwick heter den här i alla fall. Det ser ut som ett doftljus ifrån Skönheten och Odjuret. Det är Jula. Skönheten och Odjuret. Doftljus är ganska skönt ändå, jag gillar doftljus. Skönheten och Odjuret. Mm, vadå, har de med doftljus där? Nej, men de har den här lilla kandelabern med 3 stycken ljus. Han som springer, han som tjötar. Ja, hur tjötar han? De har inget doftljus. Nej, han är ljus. 3 ljus som kandelabern. Som kolla, got him! Got him! Litwick is caught. Den är ny. Den är helt ny, gott. Ännu ett nytt. Tumlen ser ut om någon. Snyggt. Vi ska göra en Leafeon också. Det var faktiskt därför vi sa frågade om att folk kunde tumma upp förra. Hej! 3-stjärning! Oj, oj. Litwick is my dude! Inte 100%. It's my dude! Nej, inte. Okej. Okay. Jag tycker... Va? Ja. Ursäkta. Ja. Jupp, fin, jag ska gravis med när jag talar så här. Whippet. Va? Hur många Pokémon har du? Många. Ja. Eller vadå många? Jag har ett par stycken. Vadå par stycken? Är det över 200? 1193. Har du 1193 Pokémons? Ja, men ja. Men det är inte många, många har många. Det finns folk som har 1300. Ja, men kan du inte jag snälla kan du inte göra en video du bara läser alla den Pokémons? Vet du vilken tråkig video det har varit? Nej, men snälla kan inte jag få göra den videon till min kanal då? Vill du gå igenom alla mina Pokémon? Ja, på din kanal. Ja. Ja. Vill du ha skittråkig video så får du göra det. För det? Ja. Jag tycker vi åker lite till stan. Kan vi inte bara åka in till stan och se om vi hittar en ny Pokémon? Nu har vi fått en ny Pokémon. Ja. Två nya Pokémon. Jag har fått 3 nya Pokémon idag. Ja. Stanna där. Jag har fått 3 nya... Åh gud, hjälp mig. Jag har fått 3 nya Pokémon. Jag är nöjd. Har du 1139? Hur många Pokémon är det? Det är 1139 stycken. Ja, då får... det blir mycket... Ja, det blir jävligt mycket. Vet du vad vi borde göra? Vadå? Vi borde åka in på den här leksaksbutiken och se om vi hittar någonting vi kan leka med. Kör över. Nej. Snyggt där! Till och med på en sån vanlig Willys-boll. samma färgtema som Willys. Åh, oh, det fick han! Jag tror att det är Willys som har samma färgtema som Pokémon. Det är fan stanky. Det är han vi fick förut. Ja! Oj, oj, oj! Nu är det Ghostly Gappings. Oj, oj, oj! Det är Pokémon! Det är 300 meter skägg. Det syns att det är så himla kallt idag. Vi hade kunnat vara ute. Där såg jag precis en människa som blåste bort med vinden. Va? Rätt ner i vattnet där, skitvaksam. Du skojar. Det är någon som hjälper. Ja, det är sånt som händer. Gott folk, idag ska vi ta en Volvo Eevee. Sådär. Nu kommer han. Nu letar vi upp ett stycke Eevee. Ska vi ta 749 CP? Den här fångade jag 2018. Är du redo för den här? Ja. Linnea. Med ett N. Nej. Är det det? Ja. Nej. Det är rätt N alltså. Är du säker på det? Ja. Ja, men vet du att den ska stavas så, den här Pokémonen? Men har du någon mer Eevee ifall det skiter sig? Ja. Ja, då så. Jag tror att det är detta. Okej, okay, ja. Gott folk, om... Testa med den. Ja, kör nu! Nu kör vi! Ja. Linnea ska bli en Leafeon. Ja.
Du bara driver med ett än du. Du skulle pranka dig. Ja, det var skitdåligt prank. Jag trodde nästan på dig. Ja. Kolla. Snyggt. Kolla vad söt den är. Mm. Ska vi se vad den fick. Snap out of it. 3-2-1-0. Och den fick Razor Leaf och Leaf Blade. Vad? Du har tappat det. Ja, lite. Snyggt där. Snyggt då. Ja, Razor Blade. Linnea, den fick Razor Leaf och Leaf Blade. Det är vassa löv alltså. Det är det faktiskt. Och folk, 1000 tummar upp. Ja, nu har jag dessvärre inga mer Ivis, men jag kan evolva till nya som jag inte har. Nu har jag evolvat alla Ivis. Du döper dem till en annan då? Det blir ju inte random Ivis bara för man döper dem till någonting. Okej. Okay. Vi kan säga så här då, 1000 tummar upp så blir det en ny Pokémon-video. Ja! Gillar det. Det delar du. Mm. Gott folk, glöm inte att tumma upp, kommentera, prenumerera. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Mm. High five. Så ses vi i nästa video. Ha det gött! Nej. Ha det gött! Nej. Swosha vidare nu. Ut till havet. Nej, skabbigt. Ja, vad roligt. Oj, skräll att du hostar. Inte så.